Oh, wow! Känns, känns konstigt att, att spela in den här videon. Uh, lite, lite nervöst. Uh, lite nervös över det jag ska snacka om och, och det jag tänkt visa lite senare. Uh, jag, vet, jag vet inte, inte riktigt hur, hur jag ska starta den. Jag brukar alltså alltid starta mina videor som såhär “Hallå mina vänner, hoppas att allt är fett bra med er, med mig är det bra”. Och, och jag vet, det är bra med mig, det är det. Det är bra som alltid. Men idag så ska vi snacka om när det inte var det. Idag ska vi snacka om när jag mådde som absolut sämst. Jag tänker att vi börjar allt där, där vi är idag. Det är 2020. Jag fyllde 23 förra veckan. Förra veckan fyllde jag 23 och, och viktigast av allt är att jag står på egna ben. Jag står på egna ben. Okay, jag, står på egna ben. Jag, jag har gjort saker som var med i tv, som att flyga jorden runt på olika event, som att stå på scen, som att köpa mina drömbilar. Saker som, som Morris som 13-åring. Alltså hade jag som 13-åring, okej, okay, sett den här videon. Jag hade aldrig trott på det. Jag hade, jag hade, jag hade inte trott på det för fem öre. Jag har bara aldrig att det där, jag aldrig jag och palla att jag pallar göra det där. För Morris som är 13 år, han, han orkade inte ens gå Jag, jag kunde inte ens gå ut till Coop. Jag kunde inte ens gå till matbutiken. Alltså sådana saker som som människor tar för givet. Alltså, jag, jag kunde inte ens göra sådana grejer. Jag vet inte. Jag tänkte att vi idag ska snacka lite om, om min uppväxt och om min, min barndom. Alltså, det, är så här, det är någonting jag aldrig riktigt snackat om. Um, för att jag inte känt att det behövts. Jag vet inte, jag inte känt att det behövts riktigt. Alltså jag är en sån som så här, jag, ingen visste ens om att jag gjorde YouTube för jag hade typ 15 000 följare. Jag visade inte ens ansiktet att jag hade 30 000 följare. För att jag kände inte att det behövdes. Förstår ni vad jag menar det? Men nu så känner jag jag, vet inte, jag känner att jag behöver, jag behöver dela med mig av det här. Och det är mestadels för att det kanske finns någon där hemma som, som skulle få hjälp av att höra min story. Men framför allt för, för gamla Morris. Just för att han skulle behöva höra att han skulle behöva se den här videon. Och höra att han, han inte är ensam. Just att han inte är ensam. Om vi ska gå all the way back så, så barndomen den var, den var inte så hemsk. Den var inte alldeles förfärlig. Det jobbiga var att mina föräldrar de, de splittade när jag var ungefär 3-4 år. Och Jag kommer inte ihåg så mycket av det. Det är så här trauma, så att jag minns inte så mycket av det. Men det jag minns var tårar, gråt, sorg och det är typ det. Det var, det var jättejobbigt för mig, men det gick vidare. Det gick vidare, det var lugnt. Eh, sen efter det började jag skolan. Jag bodde hemma hos min morsa, typ hos min farsa på helgen ibland. Och Jag började i skolan i sex års. och Det var en skola som gick från sex år till trean. Och sen, det var det enda det gick. så Det var bara tre, fyra klasser. Uh, och vi hade det fett bra. Jag hade det riktigt bra där faktiskt. Uh, det, var så här, det var nice lärare, det var nice skola och jag hade framförallt jättebra vänner. Jag hade så här Adam och Linus som var mina så här två absolut bästa vänner. Uh, sen hade jag också så här Kajsa, jag hade några andra tjejer som hade varit med så här sen dagis. Och vi typ alla bara hängde. Hade det asoft, vi var ute i parken, vi satt och bara ritade på när man var hemma eller på skolan och det var såhär så, riktigt nice, det var riktigt soft, det mådde bra. Men sen kom fyran och då tog, då tog den skolan slut. Uh, och de flesta gick till skolan som var såhär grannskola, det var höga lit Och det var så skolan precis bredvid. Men typ Adam och Linus, de gick till andra skolor. Jag vet inte, det var någonstans i Stockholm började de. Så att då var vi en grupp som gick över till fyran. Och där, nu när jag tittar tillbaka så var det fett jobbigt. För alla de jag hängde med, alla, så, alla tjejer och sånt, de gick till en klass och jag kom in i B-klassen med typ så här helt random personer. Så jag hade det fett uppt, för jag började fyran och jag kände inte riktigt någon. Jag kände typ en eller två, men alla mina vänner gick så här i parallellklassen. Men jag lyckades ändå få nya vänner, jag hade det kul, jag var i skolan rätt mycket. Det var så här, kanske någon gång jag var hemmasjuk, men det var inga konstigheter. Det var så här vanlig skolgång. Men sen vet jag inte, det var typ där i femman, hur gammal är man då? Kanske typ elva? Då märkte jag att det började bli lite tufft alltså. Då blev det kanske så här, två dagar per månad som jag var hemma. Det var typ så att antingen det bråket med någon, man hade typ så här gjort slut med sin flickvän som man hade då, och var så här, hela jorden hade gått under. Och så här, då började jag stanna hemma lite, som sagt typ kanske två dagar per månad. Men sen minst jag att det gick, det gick rätt snabbt utför. Alltså jag hamnade i en så här ond spiral av att jag typ så här, gjorde dumma saker efter skolan. Jag, jag hamnade i här, problem med typ lärarna. Alltså jag, hade så otro, jag hade Vår, vår så här lärare, det var Rickard. Alltså det var Rickard. Och så här, jag tyckte om honom då, men nu när jag tittar tillbaka på vad för saker han gjorde, jag bara wow, det där är jättekonstigt. Men typ så här, vi, vi, man så här när man fick en utskällning, okay? det man fick göra då är att man fick stanna efter skolan och sitta och skriva, jag ska aldrig göra så här igen, jag ska aldrig göra så här igen. På ett sånt här långt papper, fram och baksida, två gånger. Och det var så, här, alltså Jag hade det jättetufft med Rickard. Jag kommer ihåg att så här, någon gång jag kom in i klassrummet och jag hade så här, jag hade tagit mig till skolan. Okay? Och så hade jag på mig mössa och han bara “Morris, ta av den här mössan nu”. Och jag bara “Jaha, oh, uh, ska jag ta av mig mössan?” uh, Jag bara tog av mig och så kände jag jag, bara, oh, nej, jag kände mig jättekonstig. Varför, varför tittar alla klassen på mig? Och jag bara Åh oh, nej, det här suger. Och så här, den känslan. Så, här, så här, Jag och Rickard, vi, vi, vi klickade aldrig, okej? Okay? Det var illa. Jag vet inte, det var där någonstans som det började. Alltså där började jag bli mer och mer hemma. Typ så här, jag kommer ihåg någon gång gick jag till skolan och så här, jag hade, jag hade på mig så här tröja, jag hade köpt en tröja och var asglad för den. Och jag hade haft en så här, alltså typ tre dagar i sträck. Jag hade kanske, min morsa hade kanske tvättat den där någonstans. Och jag kommer in, jag så här, kommer till klassen, jag är så glad, jag var på skolan. Och så bara så här, är det någon som bara, Morrison, dra på den här tröjan hela veckan. Och jag bara, Aha, får man inte det eller? Och bara så här, jag, alltså jag blev helt kränkt, jag blev helt så här iskall inombords och bara mådde dåligt. Och sådana saker, efter att jag fick såhär, sån kommentar eller jag såhär, hörde något sånt, då kunde jag stanna hemma i typ 3-4-5 dagar. Och det var så jobbigt, för när jag stannade hemma typ så här tre, fyra dagar, då blev, det såhär, då blev det så svårt att försöka ta sig tillbaks. Det var jättejobbigt att försöka ta sig tillbaka till skolan. Och det var så jobbigt, för de vännerna som jag brukade hänga med, när man kom tillbaka till skolan efter att inte varit där 3-4 dagar, de var så här, är du här? Ja, det visste jag inte. Det blev, såhär, det blev inte en självklarhet att man skulle vara i skolan, utan det blev så här, jaha, idag bestämde Morrissey för att dyka upp. Och jag hade liksom kämpat för att ta mig dit, för att jag hade varit hemma så här tre, fyra dagar och bara så tänkt på allting. Jag bara okej, okay, den här tröjan har jag haft på mig innan. Jag bara, har jag det? Jag vet inte, jag hoppas inte det. Okej, okay, jag tar den imorgon. Alltså ni fattar, det hade varit så. Och så hade jag så här, kämpat för att ta mig till skolan. Och så bara får man så här någon grej och man känner sig så här utanför, man känner sig utesluten. Och då bara kraschar allt igen och typ den gången efter det kanske jag stannar hemma i två veckor. Och det här fortsatte och fortsatte och fortsatte. Och fortsatte. Och grejen för mig var att jag mådde jättedåligt. Alltså jag hade så ångest för så här, min morsa bara, Morris, vad händer, varför går du inte i skolan? Hon försökte göra allt hon kunde. Alla i min närhet försökte göra allt hon kunde för att få mig till skolan. Och sen så hade så här, skolan som hörde av sig och bara, Morris, det är skolplikt. Om du inte kommer så kommer det här hända. Det kommer komma folk hem till dig. De här kommer göra det här. Du kommer få den här skiten. Och där var jag så 11 år gammal och bara typ mådde dåligt. Och det det, är det här i början på min värsta period absolut värsta tiden i mitt liv börjar här. Det är typ i femman. Jag är 11-12 år gammal och den fortsätter hela vägen till, till nian. Till när jag, jag var med, nian, är man 15 då, eller hur? Och det de här åren handlade om var bara att försöka ta mig till skolan. Och jag vet inte, när man bortser från allt det konstiga med skolan, typ att man slänger in 25 barn i ett klassrum och en lärare som inte riktigt är helt hundra och att man ska få allt det här att funka, det, då, då, det är konstigt, men när jag väl var i skolan och när jag väl pluggade och höll på sånt, alltså det gick rätt bra. Det var inga konstigheter riktigt, det var det inte. Uh, vissa gånger, jag, jag var inte bra på att lämna in hemläxor, så mycket kan vi säga. Jag, jag är jättedålig på sånt. Jag, jag jobbar mycket i min egen takt och det, det funkar inte riktigt i skolan. Alltså där jobbar alla på en takt, men när man själv gör något på ett eget sätt så blir det väldigt svårt. Uh, jag, jag var den som, jag kommer ihåg det, jag fick världens skäll en gång. För jag hade inte gjort en hemläxa på jättelänge, uh, jag hade halkat efter lite i boken. Men sen så bara en dag, jag bara fick så här, jag bara nu kör vi, nu kör vi. Och jag gjorde klart hela boken, alltså hela matteboken. Jag gjorde, jag gjorde klart den på en kväll. Och sen fick jag så mycket skit. Alltså det var så här, jaha, nu har du gjort klart hela kursen på en kväll, ajabaja. Men så här, i mitt huvud, bara, men vi ska ju ändå göra klart spelar Spela Rolleflöjt och göra klart den ikväll. Liksom. Jag fattar ju ändå hur det funkar. Det blev ju fett bra. Men så funkar inte skolan riktigt. Och det blev bara en så ond cirkel av allt. För jag var aldrig i skolan. Jag bytte skolor. Jag gick, testade allting. Alltså. Det var, så här, jag testade allt. Så jag var typ hos BUP. Satt och snackade med någon så här, Vad hette han? Stefano? Gud, jag har inte träffat honom på typ tio år. Jag satt och snackade med honom. och Han var så här, från typ Tyskland. och bara, ah, Maris, ah, vad känner du? Vad tycker du? Och jag bara... Ja, jag mår inte så bra. Under den här tiden var det jobbigt, för jag var inne så mycket. Jag var jättemycket inne. Alltså när jag inte gick till skolan så var jag, då var jag hemma. Och det var så ångest, för det fanns ingen värre ångest än typ när telefonen ringde. För då visste man att det var från skolan, för de bara varför är inte här idag? Eller när typ mamma ringde, för då visste man att hon var så ledsen och hon hade fattat att jag inte var i skolan. Alltså all den ångesten var det absolut värsta som fanns. Och problemen bara byggdes på hög. För så här, jag var hemma mycket, så jag blev pressad av så här, skolplikten. Hela det snacket bara pressade ner mig. Jag blev också jättepressad av typ att jag var hemma. Jag skulle inte vara hemma så att jag hade kanske ingen mat hemma riktigt. Så att jag så var tvungen att raida skåpen och leta efter grejer. Och sen blev jag pressad av absolut det värsta. Och det var ju den här ångesten som pressade ner på mig. Som var så här, jag är inte i skolan, jag missar allt det här. Vad kommer hända? Kommer jag ens klara mig? Vad kommer hända med mig i framtiden? Och min mamma försökte verkligen göra allt. Alltså jag kommer ihåg så här, någon gång hon kom hem, typ så här, klockan var ett och jag var inte i skolan. Så hon kom hem, hon bara okej okay, Morris, men så här, du behöver inte gå till skolan, men ska vi inte bara gå ut så går vi och käka på en restaurang så kan du se hur du mår efter det. Vi går och käkar på Donken så kan du välja vad du vill och så. så efter det så kan vi se hur du mår så kanske du kan gå då liksom. Alltså hon försökte allt. Jag kommer ihåg att hon gjorde det. Hon gjorde en, en sån här utredning på, vad var det? Någon sån här... Jag vet inte, någon sån här bupp eller något sånt. Jag är inte riktigt helt säker. Hon gjorde i alla fall en utredning och jag, jag var inte riktigt helt säker på vad som hände. Jag kom in i ett rum och sen så satt jag och snackade med någon som var jättekonstig. Det var en jätteskum typ som jag satt och snackade med som bara så här. Om jag säger ånga, vad tänker du på? Och jag bara, men det är väl typ varmt vatten eller vadå? Fick jag sitta och svara på sådana frågor och sen så fick vi svar någon typ vecka senare. Men jag hade en diagnos alltså. Jag hade en diagnos som hette, som hette Asperger och när jag hörde det jag bara, japp, då var mitt liv slut. Det var det! Jag bara såg framför mig hur jag skulle sitta inne i såna rum med typ 30-åringar när jag är gammal och typ sitta och försöka ha en så här cirkel, cirkelform och typ trycka in den en fyrkant. Ni vet, som som de har på typ dagis så bara så här, sitta och försöka trycka in den och bara såhär inte funka. Alltså det, det var vad jag såg i mitt huvud. Och min mamma var såhär, nej, nej, det här är något bra, det här är något riktigt bra liksom. Så här, typ Bill Gates har det, den här människan har det och alltså såhär allt det är bara, tjoff, shop. Ja, det, det blev bara en ursäkt. Och det blev en ursäkt och jag började må sämre. För jag bara, aha jag har en diagnos. Det, betyder det att det är något fel på mig? För så här, i klassen Folk skrev, sprang runt och skrek de mest hemska saker om diagnoser och, och sånt. Ni fattar. Så att så här, hela den miljön var så toxic. Så att för mig så var så här, diagnos något hemskt. Och då blev det så här, när jag väl skulle gå ut, säg typ när det här, inte fanns någon mat hemma, men mamma bara, ja ah, men du, det finns en hundring i, i så här, Honey Money som var där vi hade våra pengar. Hon bara, det finns en hundring, gå ut och köp någonting. Och jag bara så här, "Aha, okej. Okay. Försöker gå ut och köpa något och bara så här, jag går ut och bara, aha, vad ska jag göra med mina händer? Jag bara, jag är asperger, vad gör jag med mina händer nu? Och bara så här, lägger de typ så här och går runt och går så här. Bara, Va? Det är kanske är någon där hemma som kan relatera till det här. För er andra så, jag, det enda sättet jag kan förklara det på är som att, tänk att ni står på Arlanda eller en stor flygplats och ni är helt nakna. Alltså, legit helt nakna. Och ni känner hur alla kollar på er och ni undrar bara, aha, är, är det någonting? Är det någonting konstigt? Och sen så bara så här, alla står och stirrar på er. Det är, så, det är så det kändes. Alltså det är exakt så det kändes när jag gick ut och jag bara såg att alla kollade på mig. Bara, vad är, är det någonting? Har jag något här? Är det, no, är det något fel? Och jag vet inte, det är fortfarande så, men jag har bara lärt mig att hitta knipp. Fattar ni vad jag menar? Typ, vad gör jag med mina händer? Vet ni vad som är jättenice? Att gå och käka ett äpple, att gå och hålla en vattenflaska. Det är typ labbad. För mig har det hjälpt så mycket. Jag minns hur, hur under den här tiden, alltså, när jag bara var så här inne 24-7, jag typ vaknade på morgonen och det kändes som en mardröm och jag typ så gick och la mig på kvällen och mådde så dåligt där också bara kändes som en mardröm. Då fanns det fanns två saker. Det fanns två saker som fick mig att sluta, alltså, att sluta tänka på allt och bara så här må bra. Och det var, ena var gaming. Alltså faktiskt. Jag, jag visste det jag så satte på Xbox och hörde xbox och bara, hur jag bara så här, allt annat bara försvann. Och det var så nice. Alltså jag satt och spelade bilspel, jag satt och spelade kod. jag satt och. Alltså jag bara körde allting och jag spelade så mycket. Och Jag bara så Jag var så glad. Alltså. Jag var, alltså det var så här ren glädje för mig. Och så här, den glädjen, jag hittade inte den någon annanstans. Och sen den andra grejen som jag är så glad och tacksam att jag hittade, var, det var så här, det är ett par amerikaner, de bor typ i Texas någonstans i Amerika. Uh, och de, de gör så spelvideos där de bara gamer. Alltså det är en kompisgrupp på typ sex pers. Och de bara gör YouTube-videos när de sitter och gamer och typ spelar GTA, och Minecraft, vad som helst. Och det är bara så här, när jag kollar på deras videos, alltså jag mådde så bra. För det är såhär, de skrattade, det var askul att bara vara med deras gäng och så kände det som man var där. Och det var, det, det var, det var, det var de två grejerna var höjdpunkten på mina dagar. Jag kommer ihåg den här dagen så väl, men jag satt och gamade. Och så kommer min morsa in på rummet och hon bara du Morris jag har, jag har bokat en tid på, på sjukhuset. Um, du ska till sjukhuset den 17 maj och jag bara så, här, så direkt när hon sa det, jag bara oh, Vad? Jag bara hon har bokat en tid, jag bara 17 maj, jag bara jag ska gå ut ur lägenheten, jag bara uh, uh, uh. Det hon hade gjort i alla fall var att hon hade bokat ett blodprov uh, så att jag, jag lyckades faktiskt ta mig dit, jag lyckades ta mig till det blodprovet. Och Jag kommer ihåg det, hur jag såhär, satt där fastspänd i den här stolen De och så att ta blodprov här. Och jag har tydligen jätte, jätte Djupa ådror. De visste inte det. Så att det slutade med att jag satt där. De typ kallade in specialläkare som kom och bara... Det var, det var en mardröm alltså! Men sen gick det några veckor och jag tog mig hem liksom. Jag, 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 jag vågade inte ta bussen så jag kommer ihåg att jag gick hem. Jag var helt svettig för jag typ hade jeans på mig på sommaren. Jättekonstigt. Så jag kom hem i alla fall, helt svettig och sen, typ sen några veckor senare några veckor senare fick vi svar. Uh, och jag hade jag D-vitaminbrist. Hade Värdena såg okej okay ut, men just på D-vitamin låg jag jättelågt. Uh, jag, kommer inte ihåg vad, jag kommer inte ihåg hur det såg ut, men typ säg att, 100, säg att det är 100 man ska ha. Då hade jag typ 18. Alltså det var katastrof. Uh, men det året så... Det, någonting konstigt hände det året. Alltså det blev... Det blev en sån vändning Det började i alla fall att jag började käka D-vitamin Och det var så äckligt Alltså det var så här Man så här tog det Jag tog så här baby D-vitamin Som så här jättestarka doser Och jag tog det så här på sked som de försökte balansera och så här Ta in i munnen Och det smakade rumpa Alltså det var det värsta jag varit med om Men jag tog det Alltså så här jag tog det Och, och det året också i samma veva så, så insåg typ alla Alltså skolan insåg Min mamma insåg Alla insåg att det bara så här, det, det kommer inte gå Vi kommer inte få Morris i skolan Uh, och det, det blir aldrig officiellt för att det är mot lagen, men så här jag flög under ytan. De slutade ringa och kolla varför jag inte var där. Min mamma slutade kolla ifall jag hade gått till skolan och började istället så här. Okej, okay, du kommer inte gå till skolan måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Ja, ah, jag tar och ser till att det finns mat hemma. Jag fixar så att det finns mat. Jag fixar så att det är lugnt liksom. Och när all den ångesten försvann, när den här ångesten från ja, alla samtal, all den pressen, när det bara försvann och jag började fokusera på att göra saker som fick mig att må bra. Jag tog min D-vitamin, jag spelade spel som jag mådde bra av. Jag kollade på så nice YouTube-videos som så här gjorde mig jag är glad, jag skattade, det var så motiverande. När jag började göra allt det så jag började må bättre. Alltså. Jag började må mycket bättre. Och typ där strax därefter så startade jag... Jag startade Youtube-kanalen alltså. Och Youtube-kanalen för mig, det är min bubbla av glädje. Alltså när jag spelar mina Youtube-videos, jag spelar in dem. Alltså jag är glad, okej? Okay? Jag spelar inte in en video när jag är ledsen. Jag, spel, jag, jag spelar in när jag är glad. Det är sen om jag... Och för jag skulle må lite dåligt, då mår jag bättre när jag spelar in det. Fattar du? Det? det har alltid varit så. Jag vet inte, det finns typ 3000 videos på min kanal och varenda en följer samma, samma strikta... Jag mår bra när jag spelar in den här. Ungefär ett halvår senare så jag minns att jag stod och torkade mig efter, efter duschen. Och jag kollade ner på min hud och jag var helt röd. Alltså jag var så röd och jag såg ut som typ en grillad korv eller något. Och det var för att jag hade stått i duschen så länge och tänkt. Jag hade tänkt på det här med D-vitamin, för jag hade ju tagit ett tag här och jag bara så här, varför fick inte jag reda på det här innan? Varför visste jag inte ens att det här var någonting som kunde hända? För jag menar jag satt in inne jättemycket. Och för er som inte har koll, D-vitamin får man ju framförallt från typ solen, man får det från fet fisk, man kan få det från äggulan. Jag menar jag vill inte ute jättemycket i solen, jag käkar inte jättemycket fisk. Så i mitt huvud kunde man verkligen bara plussa upp ett och ett och bara inse, ja ah, jag får inte i mig nog med D-vitamin. Men jag hade ju ingen aning om det här. Och Jag tänkte, jag bara, varför är det ingen som gör, gör D-vitamin till, till mig? Varför är det ingen som gör D-vitamin till gamers? Och jag tänkte på det, jag bara, wow, det hade varit så coolt att göra liksom. Och jag bara, ja, jag är typ 14 år gammal, hur skulle det här gå? Ska jag bara ringa någon på apoteket eller? Men det var min stora dröm. När jag blir stor, då vill jag hålla på med det här. Jag vill göra något sånt här. Då. Och det är nu det börjar bli sjukt. För min brorsa kom hem, det här var 2017, så kom min brorsa hem efter att varit i Australien. Och vi gick och snackade, vi hade så ett jättelångt samtal. Vi gick och, snackade. Uh, och vi snackade så om barndomen, för vi, vi växer upp tillsammans. Så han är, alltså, vi har känt varandra hela livet. Han är min brorsa. Så vi gick och snackade om allting och så berättade jag om den här idén. Och han bara, han ba, wow! Han bara, jag gillar det där. Alltså, han bara, det där är en bra idé. Och det här var för två och ett halvt år sedan ungefär. Um, och alltså jag vet inte, oh, jag vet inte ens alltså hur man... Oh, jag vet inte ens alltså hur man börjar. Det känns inte verkligt. Men, alltså... Det, det Drömmen gick i uppfyllelse. Alltså se, ni se, det, det här? Det här är, det här är bostad Och det, det här är, är vår, vårt D-vitamin alltså. Hade någon visat den här för mig när jag stod där i duschen och bara tänkte den här idén. Jag hade aldrig trott på det. Det, hade, det kändes som ett helt svart hål, helt omöjligt. Ni som varit med på kanalen ett tag, ni vet att jag har, jag har snackat om det här länge. Jag har snackat om att jag och brorsan håller på att jobba och åka på uppfylla en dröm och att ni ska freda på allting så fort, så fort det är redo. Och det är väl officiellt redo idag alltså. Idag är första dagen som, som Bostad finns. Uh, sett, ni har sett den här lilla loggan, jag har visat den överallt alltså. BSTT. Ni har sett den så mycket förut. Men um, nu finns vi alltså. Kanske dags att sätta upp den här, eller hur? Det har varit så svårt att hålla det här hemligt för er. Alltså, det har varit så svårt. Alright! Asnice Wow vad sjukt, nu finns det! Nu är det live alltså. Jag är så stolt. Alltså, det här är precis vad jag, vad jag hade velat ha. Alltså, det här är bättre än min dröm ens kunde, kunde tänka sig. Det här är i alla fall vår, vår storypåse och det här omslaget det byts ut varenda månad. Och sen så har vi vår, vår basic-påse. och den ser ut så här, den är svart, den är diskret, den är nice. Jag gillar verkligen, jag tycker, jag tycker det är nice. Det finns oavsett vad man är ute efter så finns någonting som kommer passa alla liksom. Och både, både jag och min brorsar har insett hur mycket vi vill göra, hur mycket vi, vi vill få fram. Och bara så här, hela vår grej är gamer health. Det är allt vi jobbar med. Och det är såhär boosta stats på ditt sätt. Okej, okay? min brorsa kommer på det. Jag tycker ändå, det tycker jag är klockrent. Och vi vill jobba med att må bra. Det finns så mycket där ute som är såhär prestationsförhöjande. Man ska, man ska sikta bättre, man ska vara bättre på det här. Drick det här så blir du supertaggad och allting. Och vi, vi, vill, inte, vi vill bort från det. Vi vill jobba med att må bra. Att hitta olika verktyg för att må bra. Jag bara har märkt hur mycket saker i min erfarenhet som det finns som man kan göra. Jag har gått tillbaka och typ såhär kollat på min barndom och bara så här: Okej, okay, men när jag satt och kollade på de här Youtube-videosarna med här, med Let's Play, de amerikanarna. Jag bara, det jag gjorde var att jag satt och käkade bullar, käkade apelsiner som hade sliceat och så satt jag och drack vatten. Jag bara, det var fett nice att dricka vatten för jag har aldrig druckit så mycket vatten i mitt liv. Um, så att vi, vi gjorde en vattenflaska också. <laughs> Det här är vår, vår vattenflaska. Den rymmer nästan en liter. Det är 900 milliliter här, så det här är ingen vanlig vattenflaska. Det är en vattenflaska som är designad för att man ska kunna ha den på skrivbordet när man sitter och gamar. Man ska aldrig bara, ah nej, knas, jag har inget vatten. Eller, A ah, nej, jag glömde dricka vatten. Utan så här, den finns där. Den står alltid på skrivbordet, den är med i träningsväskan, den är med den, den mig på varenda promenad jag tar. Och bara, det är här, jag är så glad att, vi, att det finns! Boostat finns alltså. Det vore det jättekul om du ville följa med på resan. Det här är såhär, det här är large, det är första dagen, det är första året på, på resan. Framåt så finns Boostat, nu är det inte bara någonting jag och min brorsa går och snackar om typ hela tiden, utan nu finns det. Vi finns på boostat.se och så finns vi på @boostat på Instagram. Jag hoppas verkligen ni vi följa med på det här, alltså så här, det känns så galet. Alltså ser ni, det? Det, står, det står liksom boostat på L22 på paketen, ni ser loggan, det där är min brorsa design. det är han som har suttit och gjort exakt den här grå färgen på paketet, alltså ni fattar. Och jag är så glad att vi har en till lite... Det, det känns som en tillökning till familjen. Det jag har mitt huvud på fokus på nu är boostat och att jag har Youtube-videos och mår bra. Jag är också så glad att jag gjorde den här videon. Det känns, det känns fett nice att snacka om det. Det gör det. Det, det hjälper mycket att snacka om det. Och uh, tack så jättemycket för att ni kollat. Ni betyder allt och jag är så glad för det Jag är så glad. Vi syns, uh, vi syns klockan två. Det är Crue två video då. Tills dess, ta hand ja då!